trasiga halsbandet. En händelse i augusti. Minns du något av det? Det håller jag med om, för att min mamma, som hon säger, jag sitter väldigt mycket, jag har suttit väldigt mycket ensam i den lägenheten. Och det enda jag begärt av min mamma är en mamma som finns där för mig, för att hon har lämnat mig väldigt mycket ensam, både som stor och liten. Och jag känner att det enda sättet jag har kunnat få hennes närvaro är för att få prata, så att tog jag tag i tröjan och halsbandet också. Men det enda jag vet är bara det, är för att jag har försökt så mycket med min mamma att hon ska höra mig och se mig, men... Du tog tag i hennes tröja och halsband, sa du det? Ja, tröjan och sökte halsbandet med. Vad hände sen? Jag kommer inte ihåg någonting efter det. Du slagit din mamma i ansiktet den dagen? Jag kommer inte ihåg. Dagen efter så påstår jag att hon har en skada i ansiktet som Yvonne Backlund på socialtjänsten ser. Vet du varför din mamma har en skada i ansiktet? Ursäkta? Vet du varför din mamma har en skada i ansiktet dagen efter detta? Kommer inte ihåg. Det här med att du skulle ha tagit tag i hennes telefon och försökt ta den. Är det något du känner till vid den här händelsen? Det finns många scenarier där. Ja, som jag säger, mamma satt väldigt, väldigt på sin micke på sin telefon.